sju spelare i den här truppen från spelar Bundesliga det vardags. Och i den tyska laget så är det genomgående spelare pro. Kommer Sandell och sätter det första skottet. Lukas Sandell, Westbrem. Häfner har varit med länge också, höger nian. Första skottet var Köster. Här får vi ju direkt se prov på det jag pratade om i studion tidigare. Pellas hänger den där bollen fint. Pellas, Frankrike-proffset, Montpellier. Häfner får en liten gata. Sverige direkt och från kanten. Pellas igen, nyss från 7 meter. Nu från kanten som är svenska vänster sexan. Köster fördelar. OS-premiären kanske. Ja, det blir en precis match det. Det blir det. Klar skjuter. Året spelar alltså i svensk handboll. Nätar till 4-2. Täppar verkligen bra där. Tyst tekniskt fel. Nu kan det gå undan för Sverige. Pellas fintar sig fri. Vilken start på den här matchen han har fått. Lukas Pellas, tredje målet. Men domaren blåser av för dubbelt. Chalsik, det är en fin framspelning och det är en jättebra räddning. Thulin på Gollas försök. Så viktigt för Thulin att få en sån här inledning i matchen. Och Karls på gård då. Det är en krokig resa fram till det där avslutet, men han hänger den fint. Karls på gård just som vi ser här är en väldigt kraftfull spelare. Frikast och inte en straff. Klar då. Tempo växlar. Sandell. Straff. Yes. Pellas igen. Mål senast. Och lika så nu när han lurar David Spett. Efter droppar ner den bollen. Sverige vaknar i försvaret. Jobbar på lätta fötter. Pelle sätter bollen till... det blir mål. Det är DP. Älgeborg-veteranen som hänger den bollen. Oj, här är ytor på kant. Och så fint spelat av Tyskland. Fint uppfattat av Köster i den här situationen. Verkligt snabb herre. Kapten med Pettersson i Magdeburg till exempel. Den bollen stannar där och Spett. Nytt tyst anfall och ny möjlighet att reducera ytterligare. Svenska försvaret inte riktigt i ordning. Det utnyttjar Häfner som gör så ett tredje mål för kvällen. Kai Häfner. Här är klar. Gas på gård. Nu kommer raketen. Precis, det var... Chalsik och så Häfner nu på den här positionen. Droppar Köster. Fint spel till Golla. Och den sätter han. Klar igen. Går här i luften ett bra tag och sätter den bollen. Utöver just hans man-mot-man-spel, att han kan ta sig igenom på väldigt många olika positioner, så har han också ett väldigt fint skott utifrån som vi fick se prov på här. Att vänta på SVT där. Jag tycker det är svenska. Spelad. Det är uppladdningen för olympiska spelen i Paris. I Sverige mot Tyskland. Det är svensk ledning med tre bollar. Kan bli mera nu. Och är mer. Det är fyra målsledning när Sandell nätar.
Kalsik, ja, får fram bollen och golla mot Thulin. Thulin som lämnar danska ligan för Mikkelsen, årets spelare två gånger. Med all rätt. Gottfridsson. Och här jobbar Erik Johansson sig fram på ett mästerligt sätt till ett nytt mål. Johansson som han är inne också, nummer 38 med bollen här. Det där är inga problem för Thulin. Ska vi se om det kan gå undan för Sverige. Johansson. Han får bollen nästan till Bergendal, men så snor han i bollen och så ställer Tyskland om. Och det är ju så öppet just för Fischer som inte kan... Det är en fin inledning på den här matchen av Thulin. Gottfridsson bestämmer sig, men får inget... Han ska få in det där bollet till Fischer och det gör tyskarna bra den här gången. Johansson igen då, som har lagkamrater i andra. Det blir tyst mål till här. Det här gör man snyggt. Serbe hänger, sätter bollen. Ja, Pellas chansar lite i den situationen som vi ser här. Tror att han ska hinna ta den bollen, men... Det är en historia, men inte i OS. Fyra silver för Sverige, två silver för Tyskland historiskt sett. De olympiska spelen. Pellas har varit säker från 7 meter så här långt i matchen. Kan han visa Wolf också? Det kunde han. Ja, alltså måstas när det blir straffar. Det är blåsta för... Michalczyk. Ramlar och genererar i 2 minuter. Fint spel, snabbt spel. Och Serbe sätter inte den här bollen. Var nära. Andra ribbträffen för Tyskland i den här första halvlek. Båda lagkompisarna som de är med, utan så Pettersson i marken. Där, han är lugnande och ska springa och hämta den bollen. Mertens försöker fixa bollen för Vitulin. Det går inte. Han fortfarande har bollen i handen. Ja, det blir läge för Pellas som gör mål igen i sin 70:e landskamp, Lukas Pellas. Vitulin, inga problem med sådana där skott och bollen studsar. Det är svenska byten, Palma. Namn på den positionen, en ung spelare med en vänsterslägga som vi kommer se mycket av framöver. Det är Fredericia efter Ystad. Precis, så har ju den bästa av lärare i Ystad, i Kim Andersson, framför sig där. Det är svårt. Speciell mix och den Turin är med där vi... Som jag sa tidigare så har Tyskland kommit i ganska bra lägen, men då har Thulin stått i vägen. Lägga tid på detaljer och slipa allting inför mästerskapen. Nu är från häftande med Thulin är med där också. Johansson ser lite öppet då för Gottfridsson som får näta. Jim Gottfridsson ledar vargen. Just det här också, Erik Johansson spelar i den. Thulin noteras för ytterligare en räddning. Det kan bli undan här för Sverige möjligen. Tyskarna samlar sig rätt fort och Gottfridsson växer vidare. Palme skjuter mål. Kul för honom att näta. Kasper Palmar. Häfner tar en rejäl runda, men ni ser hur samlat det är där med... Johansson får lite yta. För mycket yta helt enkelt. Tyskarna släpper iväg honom. Kommer in sin kanturgång, suger på att känna på bollen förstås. Michalczyk släpper in fint och Fisk. Gottfridsson ställer om det. Här går undan. Gottfridsson kan växa till Bergendal, spelar ut i kanten istället. Och så avslutar Pettersson i mål. Och Sverige har 18-10. Daniel Pettersson sätter bollen säkert. Senaste tyska segern. Försvarsspelet effektivt av Sverige minst sagt. Och Lukas Pellas nätar igen. Pellas är offensivt man of the match så långt för gulblått. Där fransk proffset. Avslut i Hinnemann. Sverige vet ju, plågsamt medvetna om att det kan smälla så här i slutsekunderna. Inte lika ödesdigert nu som i
mästerskap tidigare när Tyskland reducerade skadan och nu Bältros alltså. Men så jag vet inte vad oddsen var att Leif Borg skulle nämna sin handbollspaus. Det var skickligt i sådana fall. Nu spel igen då. Intressant att se vad Tyskland kan göra. Som har bytt in vissa spelare. Till exempel nummer 32, Franz Zemper, Leipzig-spelaren. Sebastian Karlsson är beredd att hoppa in för Sverige för att spela den här matchen. Räddning av Andreas Wolf som tar platsen mellan stolparna tidigare i den här matchen. Som se vad han kan göra på den här nivån. Köster. Nytt tyskt mål. 19-13. Såna vänster sexan Hampus Wanne. Från distans där fick stolpen känna på den. Fitschke. Semper igen då som inlett den här andra halvleken. Och sin match då när han kommer in efter paus. Semper. På ett väldigt bra sätt andra. Och så blir det Vanet som får vräka in den här bollen. Witzke igen, det är långt ifrån men det är också en väldigt övertygande räddning av Thulin som ska ha det där. Karlsbogård. Damke då, en av de verkligt erfarna spelarna, Rune Damke, på en övergång som att han får tjäna på spelet. Ja, Thulinen hade några fingrar på den där bollen men den var för tung från Köster. Vi hörde ju en av timeouterna i första halvlek där Solberg säger att Sverige måste få lite bättre höjd i försvarsspelet för att tyskarna har gjort många mål just utifrån och där tror jag Ellas var inne på i halvtidsintervjun också att Tyskland har väldigt, väldigt långa anfall och det blir ett Sverige som precis här att till slut så... Ja, när avslutet kommer då sätter klar bollen. Ja, just det, Golla stolpe in. Högre effektivitet nu. Ja, Sandell trycker dit 23-17. Vi ser här hur klar. Ja, Palmar snor den bollen fint och ger vidare. Ja, det här är ju också en relativt ny spelare i landslaget. Även om de mästerskaps debuterade senast. Och förstärker det faktum som du var inne på tidigare. Kantspelare i Montpellier. Och då tänker jag på Martin Frändesjö. Kul att arvet går vidare. Som gjorde sitt första landslagsmål i den första halvleken. Wolf får rädda. Retur. Han är het på returen. Tyskland då. Sex mål bakom. Behöver få in den här bollen och det löser Kast. Naturligt att han får bollen rätt i händerna och får skjuta på den returen. Tyskland med Golla. Gör mål igen. Fyra mål nu upp. Så Tyskland... Alinius satsar och han får utdelning. Av Alinius, han är också en av de starkaste och största i laget och det visar han prov på där. I övrigt så tycker jag att det är svensk. Går ut 2025, ryktas så. Palmar skjuter igen, det andra försöket som Wolf. Han skjuter lite för ärligt om man får säga så, Kasper Palmar här. Det är enkelt för Wolf att bara plocka ner de bollarna. Wolf läser spelet. Den tyska målvakt springandes på plan. Marko Grgic inne, avslutar så där. Grgic en av Tim Hornke från tyska stjärnlaget. Något läge på sin vänsterkant så här långt. Det är block emellan. Hade du inte helt nöjd med... Wolf står och plockar ner den och limmar honom. Witzke och Grgic då, som kom in i sitt inspirerade inspel senast. Lite armdrag på Witzke, man tar sig fram ändå. Och Tyskland är uppe på 21 mål, det innebär. Sandell mellan benen.
Hitzke. Så kommer avslutet och det är med kraft från Semper. Son. Sätt just i Sandell. Det blir tysk kontring istället. Honke. Sätter bollen. Och så här nära allt i Tyskland varit sedan matchöppningen. Under OS. Ja, det smäller. Semper ville också, men det är bara det att Thulin är beredd. I den svenska OS-truppen tycker det blir ganska klart i den här matchen. Ja, det är ingen uppvärmning heller på någon av de andra målvaktsalternativen. Ja, nu fick han läget då. Hampus Wanne som ju landslagsdebuterade just mot Tyskland. Magiskt straffmål i straffläggning i Champions League. Final Four. Men som att det var igår. Sandell, ska vi ju säga det, fortsätter göra mål. Ja, det har varit ganska utigt. Nu ska ändå Sverige byta då. Vad det gäller målvakt Simon Möller hoppar in då i vad som blir hans femte landskamp. Det svenska målet. Jag måste berömma Sandell, vilken halv... Dags, vi snackar om straffar för en stund sedan. Wanne och Wolf, de har mötts. Som gjorde igår. Det var en riktig klassiker i Köln den gången med Wanne just som superhjälte. När Wolf spelade för Kiel. Johansson då. Duell igen. Rätt i 25 och mindre än 5 minuter kvar av matchen. Grigic, Semper, Grigic igen. Det var en snirklig passning han fick fram. Gottfridsson, Sandell. Gottfridsson kan avsluta. Jobbar sig fram. Solklar 2 minuters utvisning och hade inte Gottfridsson fått in den bollen i mål så hade det varit straff istället. Vi kör Semper, Gergic tar fart, Witzke får möjlighet. Trycker bollen, går undan för Sverige istället. Karlsson med. Och fint spel och Sandell, ett mästerligt fint spel av Sverige. Solberg. Känner nog det. Det är intressant att höra vad de svenska, kanske Solberg själv, säger efter matchen. Nytt mål, Gottfridsson. Ja, Gottfridsson har fått göra på mål. Nu är det friläge mot Wolf. Och då är det mål. Det är gott att få springa över en planhalva. För att sätta den här bollen. Den här handbollseftermiddagen började med att Fredrik Klar ju fick utmärkelsen. På många sätt för svensk landslags handboll. Det är ju sommarvarmt i Växjö utanför. Bygga till siffrorna. Men det blir räddning från Möller. Som ju Johansson tar slut det här. Och då är det ju verkligen lämna på den ungerska ligan. Säkert. Julian Köster får... Blume. Han gjorde sin 70:e landskamp idag, Lukas Pellas. Han upp-